Sist när jag gick ut på en final så det blir nästan becksvart. De här 5 timmarna springer iväg som att det vore 15 minuter egentligen. Man förbereder sig så hemskt mycket innan för att få det här verkligen rätt och perfekt. Men när du väl kommer dit så då är det nästan, det känns som allt är bortfluget. Då ser vi att Filip tangerar ankan för fullt. Han väljer också då att skära lite tjockare skivor än vad man kanske normalt skulle göra då. Du är härlig i din matlagning. Du kör härliga kombinationer och lite udda smaker. Det här känns verkligen som du. Det här känns ditt tänk, dina härliga, lite konstiga kombinationer som alltid fungerar. Hemligheten bakom att kunna smaka upp en rätt är att kunna känna balansen mellan syra, salt, sötma och även beska. Och hitta då en kombination däremellan och få en balans helt enkelt. Filip, han har haft en skön dag, verkar det som. Lugn och fridfull och tog det mesta med lugn och ro och kändes ganska säker hela dagen. Du måste lita på din insikt och vara lugn och trygg i dig själv när du lagar mat. Så länge man känner sig avslappnad kring det man håller på med, tror jag, då vinner man väldigt mycket på det. Gastronomiska akademins mejerimedalj i guld går till Filip Pastén!